Dag 54. Allt som händer kommer inte från Gud. Men ändå gav han vittnesbörd om att han finns genom allt gott som han gör. Apostlagärningarna kapitel 14 och vers 17. Allt som händer är inte Guds vilja. Hela händelseförloppet i Lystra börjar med att Paulus och Barnabas botar en man som har varit lam sedan födseln. Paulus och Barnabas predikar inte ett evangelium som säger att Gud är ansvarig för allt som händer. Tvärtom verkar Gud vara i opposition till mycket av det som händer. När Gud griper in blir den sjuke mannen frisk. Det måste betyda att mannens medfödda sjukdom inte var en del av Guds plan. I så fall hade Gud inte botat honom. Man kan naturligtvis tänka sig att Gud har skapat mannen sjuk just för att han vid detta tillfälle skulle bli botad av Paulus, så att människorna i Lystra skulle förstå att Gud är god. Men det finns ingenting i Paulus predikan som antyder detta. Det Bibeln talar om är att Gud kan vända något ont till något gott. Men det gör ändå inte det onda att det onda blir gott. Det onda är ont och det goda är gott. Paulus är noga med att förklara vilka händelser och vilka upplevelser som har Gud som avsändare. Men ändå gav han vittnesbördet om att han finns genom allt gott som han gör. Det som kommer från Gud är det vi kallar gott. Alla vet vi att det finns mycket annat här i världen. De människor som Paulus talade till i Lystra hade alla upplevelser av lidande, död och sorg. Men när Paulus ska tala om vad Gud gör i den här världen pekar han på allt gott och låter det andra vara. Gud välsigne dig idag.